Då ska ni vara välkomna till presskonferensen efter premiärmatchen här i Scandinavium, Frölunda mot Brynäs. Och det är Brynäs som vinner 5-2. Vi ska höra med tränarna här, Magnus Sundqvist, tränare Brynäs. Vad säger du om matchen? Ja, först så visste vi att vi måste ju vara påkopplad från start och möta förra årets suveräner. Och vi visste att var vi inte klar, då hade det går det väldigt fort. Då. Och jag tycker vi stod upp bra mot ett bra lag och... Fick de bra mål i rätt lägen i början och växte såklart på det. Och som jag sa, vi går in och krigar för märket på bröstet och fightar. Då kommer spelet liksom som nummer två. Då. Det måste vi göra. Och samtidigt att vi vågar spela. Sen är det ganska normal reaktion till sist. Att Frölunda måste fram, man leder 5-2. Man kan inte vara annat än nöjd en premiär och få 3 poäng då, mot ett jättebra lag då. Framförallt, vad är du nöjd med? Helheten, anfall, försvar? Alltihop tycker jag att vi spelar, tror på det sätt vi vill spela och vågar göra den här atmosfären då, liksom, tycker jag, med, som jag sa, mycket folk en lördag, förväntningar och allt det där. Och sen var det även i periodpasset så med en otrolig fokus. Det var bara nere i golvet och titta och nästa period. Liksom, så att det var en beslutsamhet jag tycker från start. Då. Frågor? Nej, då går vi till dig, Roger. Ja, det här var en tråkig start på säsongen, måste jag säga. Det är inte bara resultatet utan även prestationen och sättet vi uppträder på, så tycker jag Brynäs vinner fullt rättvist. Tar ett fast grepp från matchen från period 1. Där det är ett lag som ser bestämda ut, snabba i sitt agerande och jobbar tillsammans alla 5 ute. Och ett annat lag som bara är reaktiv och åker runt och tittar på. Det är vi tyvärr. Och visst hade det kunnat bli annorlunda om vi hade haft lite tur där i de 2 målsituationerna. Men jag tror att sånt där brukar man förtjäna över en lång hockeymatch. Magnus pratade här om att vara påkopplad. Jag kände igen killarna från början. Och det är någonting vi har att lära oss av. Så där vill inte vi se ut på hemmaplan. Vi bor nästan i egen zon och spelar väldigt naivt mot Brynäs, som vi vet är oerhört kontringsstarka. Så spelar vi dem exakt i händerna och det gör mig lite förvånad. För jag har en enormt hög hockey-IQ i mitt lag, att vi inte respekterar Brynäs starkaste sidor. Det gör mig besviken och lite fundersam. Sen blir det så när man hamnar i underläge på hemmaplan, när man har 12 044 på läktaren, så är ju nästa steg är ju att kunna hantera att spela i underläge och sakta och metodiskt ta sig in i en sån här match. Det tycker jag inte alls vi klarar av, utan vi blir väldigt frustrerade i underläge och öppnar upp ännu mer. Vi kliver rakt i Brynäs fälla, tycker jag. Så det är jag väldigt besviken över. Sen så tror jag som vanligt att vi kan använda den här matchen som ett bra exempel och läropeng för oss någonstans, och ta spjärn ifrån att nu har säsongen börjat. Det känns som att vi klev ut och skulle lira hockey och Brynäs kommer hit och tävlar hockey. Och det är en jäkla skillnad om man kommer in i med lite fel mindset. För att så jämn är den här ligan, så kan det se ut så här. Och jag tycker att den här matchen är ett bra exempel på att våran spelidé fungerar. För att vi gör precis tvärtom mot vad vi ska göra. Vi vet hur vi vill spela ishockey, vi gör nästan precis tvärtom i alla situationer, och då kan det faktiskt se ut så här. Så nyttjar vi det här klokt i laget, så kommer vi ha nytta av den här käftsmällen. Det tror jag. Kan du ta med dig någonting, Roger, från någonting positivt alltså från matchen? När det är 5 minuter kvar så står faktiskt goa gubbar och hela vårat fanshörn och hoppar och applåderar och hejar på sitt lag. Och jag tänker det är helt fantastiskt. För hade jag suttit på läktaren med Frölunda tröja så hade jag nog gått hem med andra. Så det är grymt, det tar jag med mig på riktigt. Att det betyder jäkligt mycket för killarna att vi känner att vi har det här fantastiska stödet även såna här kvällar, inte bara kvällar när vi har solen i ansiktet och vinden i ryggen. Så det tar jag med mig. Frågor? Jag håller med till 100 analysen. Har du någon förklaring till liksom hur det kan bli
försvara? Nej, alltså, jag tror att man som människa fungerar så att man börjar leta efter förklaringar direkt nu. Men innan jag börjar prata med mina spelare så blir det bara gissningar, utan jag vill ner och reflektera med killarna och tillsammans med dem göra en klok analys. Och sitter jag nu när jag är så oerhört besviken och sur och ska dra en analys nu, så är det ganska säkert att jag gör fel, Hans. Det tror jag. Så, men jag, den enkla förklaringen är ju att ett lag kommer hit och tävlar och det andra laget står på hälarna, så att det är egentligen inte mycket svårare än så. Plus att vi är naiva i spelet, så att vi öppnar ju upp oss. Jag vet inte hur många frilägen Brynäs hade idag, 2-1, 3-2. Så spelar ju inte vi när vi spelar bra ishockey, då är det ju tätt. Herregud, Abris. Shit, jag kommer knappt ihåg förra året. Det är för långt bak för mig. Fler frågor? Eller så nöjer vi oss där. Tackar vi Magnus och Roger.